Nämen, hej och välkomna. Här står vi på vår flotte på grund av anledning. Tittandes ut över en lyxkryssare som vi precis har... Ja, den utforskade vi i förra episoden. Ja, men visst gjorde vi det. Och som resultat av det så har vi nu en ratt. Min ratt! Nämen. Den är fin. Den är fin. Nu jäklar ska det byggas motorer. Ja, det är ju som man blir gråtmild. Men om jag har uppfattat dig rätt så ska den ratten ut hit någonstans sen. Ja, det är tanken så småningom. Ja, okej. Ja, det tar vi då. Men nu ska vi till en ny plats som enligt loggboken som vi har här så ska vi till Balboa. Vi ska hem till Rocky helt enkelt. Verkar det som. Var du puttlustig? Ja, absolut! Det kör så vi på. Att då ställer vi väl in en kurs, tror jag. Jajamän. Ankaret är uppe. Vad bra. Ska vi se. Härligt! Mot nya äventyr. Se. Ja, just det. Vi har ju inga motorer. Åt vilket håll vill du ha seglet? Förmodligen. Det spelar nog ingen större roll än så länge, jag vet inte, ska vi se. Förmodligen 3, 3, inte 9, in mot ön. Två, där har vi någonting. Och vi ska åt andra hållet. Så, den seglet. Ja, kapten. Vi vänder lite till, misstänker jag. Typ ditåt. Ja, ish hitåt, så får vi se. Så vi bara, men inte jag kan ju faktiskt styra båten nu. Om du bara sätter seglet rakt fram så kan jag faktiskt styra med ratten. Rakt fram. Ska vi se. Ja, men det här blir ju perfekt. Onwards! Ja, det var första gången vi har sagt att någonting är perfekt. Det känns bra. Det känns bra. Stabilt. Ja. Då så, då är det väl bara liksom lite maintenance medans vi seglar oss vidare här. Ja. Det är fortfarande så att, nej, skrot har vi. Ja, härligt. Jag kör lite sån här, som jag sa, lite maintenance. Lite mat, lite vatten, lite så annat. Vi på något sätt kan känna att vi är redo när vi kommer till nästa plats. Ja, men lite så. Så ja. Ni får hänga med på resan här. Ja, nu är målsättningen att vi ska ha massa resurser igen. För de är typ slut. Okej, okay. Jag måste bara gå upp och känna på ratten här. Måste bara gå upp och känna på ratten. Ja, det här känns bra. Ja, okej. Okej, ja, okej. Vad sa du? Resurser, jobba. Ja, absolut. Ja, precis. Vi behöver en massa ved och sånt där för vi ska ju börja göra våra motorer. Det är fan för dåligt för att kasta krok, men... Ja, men hur kan jag missa... Ja, vad sa du? Vi behöver en massa ved och sådär för våra motorer och vi kommer väl antagligen behöva... Ja, vad heter det? Vi behöver en massa ved för att elda på dem också eftersom vi inte kommer att kunna utföra något biobränsle, tror jag, inledningsvis, utan det är väl någonting vi hittar sen, kanske. Okej, låter bra. Så, men ved och plast och allting annat. Resurser! Ja! Vi måste ha resurser! Och juice. Juice? Juice, jag måste ha juice! Ja, underbart. Jag satt och lyssnade på någon inspelning från KB Malmö med dem. Ja, det var inte så att ja, precis. Det var inte så att inspelningen var igår, men jag satt igår och lyssnade på... Jävlar anamma.
Ja, Heman. Ja. De hade någon, det var någon sån här för typ ett år sedan, någon sån här coronaspelning. Ah. Ja, mycket bra låtar. Lite äldre låtar. Det tyckte jag om. Ja, de har tydligen bland de skitigaste spelningarna du kan tänka dig. Ja. Jag har inte sett dem live faktiskt. Nej, jag hade en kompis, han hade blivit ivägsläpad på en sån spelning och så hade han fått tipset att, ja men du, ta med en svart sopsäck. Okej, okay, jag fattar. Var så här, aha, okidok. På den nivån alltså. Ja, men det kan jag tänka mig. Men vi är på väg. Ja, vi tar oss framåt i alla fall. Vi har en ratt och... Ja, det är alltså, nu jäklar har jag plankor ja, här. Vad kan gå fel? Förmodligen det mesta. Men i alla fall... Ja, ja men du vet. Ska vi... Aj. Vi behöver mer kistor också. Ja, okej. Det låter bra. Åtminstone en till skulle jag tro. Okej, nu på en gång eller ja, med detsamma? Ja, typ. Gör en kista. Jag, kom igen! Ja. Nu? Jag gör en. Ja. Jag är på det. Ska vi se. Ska vi ha lite... Vad fan? Lite sånt. Och lite... Jag hittar ju inte här. Så. Mm. Ja, den är på väg. Vänta, Var är... Nu är det lite småpanik här. Var fan har jag slängt min vattenflaska? Ja, det är en bra fråga. Ja, mer än vad jag vet. Nu gör vi så här, för jag tycker det här verkar... Var vill du ha kistan, ja, herr kapten? Bland våra kistor där inne i rummet, det får bli ett kistrum. Perfekt, så då har du en kista. Och så ska jag leta upp vad fan jag har gjort av min... Vattenflaska. Ja, nej, den är... Okej, okay. Jag får helt enkelt... se om jag kan göra en ny vattenflaska. Okay. Ja, men det är bra. Det är skönt att vi kan gå på muggen. Efter några veckor till sjöss så känner man att det kanske skulle vara bra att inte göra det liksom mitt i maten. Mm-hmm. Då behöver jag såna här... Just det, då behöver jag sånt. Och jag behöver sånt, tack. Så, nu har jag en vattenflaska. Nu ska nog det här ordna sig, tror jag. Ja, men det är bra. Vatten är bra. Ja, men på något sätt så känns det som det är helt okej. Så, jag ställde den här inne i hörnet. Alltså, kistan pratade om det. Ja, jag såg den. Bra. Här. Mycket bra. Ja. Ibland så lyckas jag. Det är en haj här någonstans. Ja. Han tog med sig en bit av båten. Det var ju mindre lyckat. Ja. Kunde varit värre. Ja, kunde varit din ankel. Ja. Min morbror. Ankel. Nej, jag trodde att du som göteborgare skulle tycka att det var åtminstone lite kul, men nej. Nej. Nej, okej. Okay.
Okej, okay. Men... Sådär. Då vet vi det. Nu ska vi se. Vad du ska man med en sån där till, undrar jag. Användbar för att fånga kryp. Kryp. Ja, men det är väl bra om vi måste fånga kryp. Ja, jag vet inte riktigt varför man skulle behöva det, men ja, så kan det gå. Förmodligen behöver man det till någonting. Ja, alltså. Jo. Ja, okej. Okay. Ja. Det dyker säkert upp på sikt. Ja. Ska vi se. De där kan vi dumpa där. Den där kan vi dumpa där, den där kan vi dumpa där. Så, då har vi lite inventory. Hej, välkommen igen. Till administration med Gvargi. Ja. Så, jag satte på uppsamlingsnät på några ställen på flotten. Nej, men gud vad käckt. Ja, jag tyckte det. Det kändes som att det kunde behövas. Och nu är jag ju sådär härligt förvirrad så att jag kommer inte riktigt ihåg vad det var jag egentligen höll på med. Ja, du tjatar väl om att det är plankor och plast i största allmänhet i det du brukar tjata om. Ja. Ja. Nu ska vi se. Vad behöver vi för en motor? Vi behöver 5 stycken järntackor. Ett kretskort. Rep. Hur gjorde man kretskort? Det gjorde man med koppar. Okej, vi kommer behöva massor med koppar. Så vi behöver hitta en ö. Absolut. Vi håller utkik. Alltså det är ju... Även om det är enkelt. Det är någon där framme faktiskt. Ja, perfekt. Det är det. Så vi... Använder ratten. Det är ju väldigt, väldigt vackert, tycker jag, det här. Så, det är väldigt vackert. Mm. Det är ett väldigt, vad ska man säga? Ja, trevligt. Hör du, Sickan? Ja? Har du fyllt på vatten i din vattenflaska? Ja, men jag har inte fyllt på vatten. Nej, just det. Ja, det var så lite så. Mor. Ja, men här framme, det här ser lovande ut. Eller? Ja, tycker jag. Mm. Gött. Oj, här låg en jäkla... Du, de var ju bra de här uppsamlarna. Det var ju ett snyggt jobb av det. Ja. Eller typ hela flotten är ett snyggt jobb av det. Ja, jag vet. Mm. Det är inte lätt att vara så... Det är inte lätt att vara bäst, jag vet. Nej, det är alltså, det kräver lite stil. Ja, nu ska du inte, behöver du inte bli alltför poetisk. Lyktor. Ska vi se. Om vi gör en... Ja, men vi provar och gör det. Hade vi glas? Ja, men det var... Ja, det har vi någonstans. Men det var då fan vad jag var sämst på att kasta krok. Ja, men det vet vi sedan gammalt. Ja, jo, det är sedan gammalt. Absolut. Här kommer en kista föröver. Coolt. Eller en sån här... Ja, någonting. Den här... seglet... Bör vi flytta någonstans? För det är ju mitt i... I vägen. Ja, mitt i vägen. Vi kanske också borde... Typ kasta ankar! Ja. Ganska per omgående. Så. Underbart. Härligt. Bra. Snyggt jobbat. Teamwork! Vi kan väl göra så här faktiskt. Ta du hajen. Ja, kan jag göra. Jag hittar honom. Ja, men, ja, han tog lite av båten också. Okej. Okay. Ja, du flyttar på det. Det var ju käckt. Så där ja. Nu gör jag mig redo för att hoppa i land. På något sätt. Mm. Mat, vätska... tömma inventory. Ja, du bara liksom
slutar fetta. Så jag kommer ner i lådan här. Gar! Ska vi se, då skulle vi ha sill och en del. Ja, absolut. Medan du petar med det där så... Hajbete. Ja, ja, absolut. Jag är redan på ön. Bra. Kom ihåg, nu ska vi ha koppar här då. Absolut. Det ligger nog på botten. Och jag känner att jag borde ha gjort en ny yxa. Men nu får det här duga. Tills vidare. Även om mer spännande mat än mina rödbetor. Vad är det nu som är fel? Nej, men det är lugnt. Jag är på igen. Efter en liten vätskepaus. Så fortsätter vi att hugga palmen. Suveränt. Ta med taggbeta där. Så, det kan man ju trycka. Ja, vi hivar väl i det då. Tjuff! Bra, haj! Bra! Bra jobbat! Helt rätt utav dig. Det låter lite som du pratar med en hund. Men ja, okay. Jag tänker att om man kan dressera hajen så kan den hämta koppar och järnmalm åt oss. Jajamän, ja, det låter som ett lite långtidsprojekt. Så skulle man kunna se det. Men jag skulle gärna kunna tänka mig att se det där. Ja. Ja. Dyker vi igen. Ska vi se. Då har vi hittat lite koppar. Vi har hittat lite järnmalm. Jag är på den här sidan. Jag har hittat en kista på botten. Vad trevligt. Jag är på den här sidan av ön. Där det inte finns någonting. Då känner jag att då är du på helt rätt plats. Tack. Det känns helt rätt. Helt rätt faktiskt. Ja, jag var ju ute här i veckan och kumperade med en av våra andra kumpaner. Aha. Det verkar som hajen har ätit upp sitt byte, men fortsätt gärna. Jag försökte... Det kanske kunde finnas potential för någon att göra ett stickprov i äventyr på de sju haven med oss. En tredje part. En tredje part. Det är lite det vi har letat efter hela tiden. Jag går upp och skäms och gömmer mig här på ursäkta, på ön. Okej, okay, varför det? Ja, hälsena. Ah, one of those. Jajamän. Men skam den som ger sig. Ja. Ska vi se. Jaha. Ja, alltså, nu känner jag att jag... Ja, men det vore ju underbart. Tyvärr måste vi ju... Vi skulle ju kunna, här säger jag, tyvärr måste vi. Men jag tänker, vi skulle ju kunna bygga en tredje säng. Ja, jag tänker nog, han får nog bygga den själv faktiskt. Han måste ju få anstränga sig lite. Jag tänker så, han känner sig välkommen och lite... Såna grejer. Ah, ja. Jag är ju liksom den snälla, omtänksamma och kärleksfulla av oss. Ah, okay. Det lät som det var lite skepsis i svaret, men... Nej, det skulle jag aldrig vara. Nej. Nej. Så, jag tror att jag har hittat det mesta utav... Det trodde jag. Metallen där. Ja, jag har nog röjt det mesta på den här delen av sjöbotten. Bara se om vi ska ta lite sån här. Lite gecka och skit. Och så, den ser ju mäktig ut underifrån. Okej, här är jag tillbaka. Välkommen. Jajamän, upp med ankaret. Du sätter kursen. Ja, just det. Det var det där, ja. 2, 7, 6, 8,
Jaha, seger ska vi... Så. Ja, det är bra. Du har koll på det där. Ja, det var tydligen mot vinden, så att det var ju inte så bra. Men det är kul med ratt. Ja, men visst är det det. Och batteriet slut. Det var ju surt då. Men vi har lite koppar där. Jag har ett nytt batteri. Fullt inventory. Jajamän, ja det är... Av någon konstig anledning så har jag 5 gångjärn på mig. Ja, det är... Jag kan säga, det är ett problem. Ja. Dock. Ska vi se. Jag har ingen aning om hur det här ska gå, men någon tycker att vi behöver motorer för att ta oss till den där ön, så att jag får väl fokusera på att bygga motorer då. Du fokuserar på att bygga motorer. Och jag fokuserar på någonting. Kom igen. Då ska vi fram till någon form av nej, jag vet inte vad nästa ställe är, men det blir spännande. Ja. Det håller jag helt och hållet med om. Nej man. Underbart, så nu jäklar har vi... Upps! Au! Okej. Nu ska jag sluta tramsa runt här och engagera mig i olika saker. Det låter bra. Jajamän, ibland så. Ibland så. Nu har jag i alla fall gjort mig en fruktansvärt stor pensel. Som kan vara bra att ha ibland om man ska pensla någonting. Jajamän. Jajamän, det här var ju... Tack. Det är ändå skönt med lite så här flytande kassaskåp. Där är jag ett skovelhjul. Japp, nu har vi i alla fall första motorn. Den klarar inte riktigt av att driva flottar, för flotten är för stor. Jag håller det lite som ditt problem. Alltså just att flotten är för stor. Ja. Gården, ska vi se, då behöver vi ett nytt kretskort, ja, då behöver vi lite såna där grejer. Det var väldigt vad... Men det är klart, det är lite survival-spel här, så... Ja, man blir både hungrig och törstig, men nu är jag på banan igen. Ja, men det är bra. Det är känns stabilt. Då behöver jag också bygga ut flotten här. Men ja, men när vi kommer tillbaka här så ska vi väl nog kunna ha fått ordning på det här, hoppas jag. Ja, absolut. På både det ena och det andra har du fått ordning på. Ja, exakt. Ja, eller... låter kalas. Okej.
Jajamän. Det blir jättebra, mina kära vänner och tittare. Vilka ni än nu är i vida världen. På grund av anledning kommer tillbaka.